Ja, allt handlar om indelningar. Och allt i det här landet är en fråga om indelningar. Och självklart manipuleras allt i den riktningen. Saker har förändrats otroligt dramatiskt i det här landet. Men för att skapa den här typen av kaos som behövs för att få människor att vilja ha en förändring, så delar man upp dem och delar in dem. Delar upp dem och delar in dem på alla sätt du kan. Efter ras, kön, ålder, inkomst. Det är så det går till. Den djupa staten håller på att bli exponerad av ljuset från verkligheten. Det är onsdagen den 30 september 2020. Och nu är det dags för onsdagsmys. Ja, varför jag tittar och sneglar åt höger, det beror på att jag har gjort det här programmet just en gång, 1,5 timme långt. Det blev lite snett med inspelningen. Det blir så ibland, helt enkelt. Så nu kör vi samma sak en gång till, direkt ovanpå. Ja, den som sa det här med indelningar var faktiskt inte en svensk, utan det var USAs bostads- och stadsutvecklingsminister Dr. Ben Carson. Och ja, det är ett modus operandi, eller så att säga ett standardförfarande som den djupa staten begagnar sig av varhelst den existerar. För att kunna härska genom söndring alltså, och verka i det dolda, eller verka utan att synas, som det så vackert heter på, hos vissa finansfamiljer. Och de här tiderna är naturligtvis som alla stora paradigmskiften i människans historia. Det är när kockarna och idrottsstjärnorna är de hyllade hjältarna i samhället. Alltså, kungarna av menlös skit alltså, kort sagt. Och det är den tid då det mänskliga övermodet tar sig värst uttryck. Och det har ju inte någon ringa bäring på vad som har försiggått i det här landet under väldigt lång tid. Och hur det då har kommit till stånd kan man väl möjligtvis diskutera. Och då finns det i alla fall några saker som är viktiga, till exempel om det har med kockar och annat att göra, så kan man väl säga att då finns det kosthållning inblandat i det här. Och om det då är då en av de större så att säga, sociala ingenjörerna Alva Myrdal som ligger bakom det här med införandet av grönsaksätningen i, för svensk vidkommande, då, ja, då ska man dra öronen åt sig, kort sagt. Det här med att vara finansierad av Rockefeller Foundation och dessutom, hon fick Nobelpris också 1982, och dessutom då så att säga, ja, kommunicera med Margaret Sanger i de här sammanhangen då, det är ju kanske vad det är. Men man kan ju säga så här också, Margaret Sanger, hon hade ju en idé om bad weed då, eller vad man ska säga, ogräs och sådär, och ja, det var ju då den färgade befolkningen i USA som skulle reproduktionsbegränsas. Och Alva var ju gift med Gunnar som också fick Nobelpris då, fast då i ekonomi. Alltså det, ett annat rent opinionsbildningspris alltså. Han var ju en sån här Stockholmsskolagubbe också. Och han talade ju då om ja, negerproblemet helt enkelt, som han uttryckte det. Och det ska man väl ha klart för sig idag, tycker jag, att de här människorna är alltså inga moraliska fördömen att ta till sig i dagens läge. Man kan säga hur det var som helst då på den tiden. Fine alltså. Men icke detta förty så får man nog väga saker för vad det var egentligen alltså. Och vad ska man säga, en psykopat idag hade inte varit psykopat på 1500-talet. Så enkelt är det bara med motsvarande beteende. Så, och för att ge oss ut i vår stora värld då, så kan man säga att Förenade Arabemiraten ska ju bilda en
underrättelsetjänstplattform med Israel. Och det fick till konsekvens då att herr Johan Dennelind lämnade jobbet efter 7 månader. Det är väl, vad ska man säga, ett symptom så gott som något på vad som håller på att ske i omvärlden och vad som gäller för den djupa staten just i det här. Att man har från svenskt håll eller från Investors håll använt då som, ja, Telia som någon slags jävla målvakt tidigare. När man har, ja, mutat Gulara Karimova och de här grejerna då. Det är ju så att säga för man inte vill skita ner Ericsson alldeles för mycket. Det är skitigt nog så det räcker med de här investorbolagen och penningtvätt och muter och allting som det är. I en aldrig sinande ström som ökar nu då, som alla kan se. Och det är naturligtvis ingen slump. När den här grönsaksodlingen, höll jag på att säga, men sociala ingenjörskonsten tar sig uttryck, så har det naturligtvis bäring på livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin. De planerar strategiskt då för synergieffekterna och det går alltså inte ut på att få människor att bli friskare. De här företagen bedriver enskild vinstmaximering, punkt slut, så är det. Och därför beter de sig som de gör. Och när det här nu så att säga blir strävare och strävare, det tar emot mer och mer, så får man ta till allt mer drastiska metoder. Det är vinsten som räknas. Det är inte samhällsnyttan. Det får vara slut på att folk tror det nu. Det går inte. Det är inte så. Helt säkert. Nu måste man fatta helt enkelt. Det borde man ha gjort för länge sedan. Och har man inte gjort det hittills får man rycka upp sig lite. Ta med fan alltså. Ja. Och vi ska väl säga så här. Att när FBI-agenterna från Mueller-teamet. Nu hoppar jag över till USA här. Så när de tar yrkesansvarsförsäkringar för att de vet att den här utredningen de håller på med är rena jävla blåsningen. Ja, då är det vad det är. Det här var ju ett par dygn sedan och det har hänt en jävla massa sedan dess. Men vi kan säga så här att ja, en sammanfattande rad i saken eller mening i det här blir att tack vare att domaren Emmett Sullivan vägrar, ja, Department of Justice begäran om att avstå eller så att säga avsluta Michael Flynn-ärendet, har nu en kaché med explosiva dokument släppts till allmänheten som avslöjar att minst en agent i Mueller-utredningen har, ja, tyckte att det här var en politiskt motiverad och meningslöst. Han köpte en yrkesansvarsförsäkring. Det visade sig sedermera efter något dygn till att det var flera. Så, och det är väl så nära att erkänna när man kommer i de här sammanhangen. Och ja, för de så att säga mest insyltade kommer man inte få några, ja, erkännande. Så är det, var med mindre än att de har kommit med, ja, överens om att få åtalseftergifter för att sälja ut andra då, från, så att säga, som får ett större straffvärde totalt sett utdömt. Och ja, det är väl ungefär vad det här handlar om idag. Och vi ska koka ihop det här alltihop och vi ska se att det här faktiskt cirkulerar rätt mycket runt den här båten som, ja, hade hål då. Men det kommer vi tillbaka till. Och den allmänna opinionen är ju så att säga det som krävs att, för att man ska ha med sig för att kunna få någonting gjort så, i ett större sammanhang eller större perspektiv. Och ja, när man börjar säga att det är för synd om drottningen för hon ska nöjas med föråldrade badrumsinredningar i några år till, och det är verkligen hjärtskärande, då är det väl ganska såklart att nu är nästa steg att säga jävla, ja, så att säga, uttrycka sig rakt på, va. Nu får folk faktiskt räkna ut vad det här är för någonting. Och de här, så att säga, institutionerna som monarkin och ja, även de här ismerna då, det går återigen det här med indelningarna hela tiden. Så vi kommer tillbaka till det, för att börja med det. Så, ja, de är ju så att säga korrumperade på det viset. De har ju kunnat, de har varit till för att upprätthålla det här systemet som har varit. Det är liksom ingenting annat. Och ja, att folk har liksom tyckt det varit bra och fint och så vidare och kunna enas kring det här, det är vad det är, helt enkelt. Men nu har de tjänat ut sin roll och nu kommer det bli som det blir i
så motto. Det är liksom inte synd om engelska drottningen där och med, som ja, har många palats och fantastiska juveler och sådär. Det har liksom inte befolkningen. Det är liksom bara så. Och det kommer naturligtvis att slå igenom så det räcker och blir över. Vi kan koppla tillbaka till vår svenska, alltså så att säga, mentala disposition eller så att säga den sociala ingenjörskonstens konsekvenser. Och ja, Stockholmssyndrom, det har vi ju naturligtvis. Vi vet att vi har en Stockholmsskola för ekonomin och vi vet att vi har en Stockholmsbyråkrati som upprätthåller all möjlig korruption på hela jorden i stort sett. Och det är väl så att vad ska man säga, Erik Villanders roll i det här är inte ringa. Och vad kan man säga, det är någonstans är väl ja, han är ju en riktigt tråkig typ liksom. Och han var en av de som var positiva till nazismen och ja, han blev hedersdoktor i universitetet Heidelberg när det firar 550 år. Och ja, Svenska Dagbladet rapporterar utan att med ens ett ord beröra en rad forskare just avskedas av politiska skäl. Okritiskt återgav han de ledande nazisternas tal helt enkelt. Vår enda professor i riktig svenska. Han skrev för övrigt också den kanslisvenska som bär upp Stockholmsbyråkratin. Ja, det är väl för jävla tjusigt helt enkelt. Och ja, och Alva och de konstruerade sin del av kulissen. Och sen satt man då tillsammans i olika sällskap. Och det här rattades här från Sverige helt enkelt. Och Thule-sällskapet var väl ett ganska känt sällskap i Tyskland då. Thulehuset finns här i ja, det finns i Stockholm då. Och det är väl ja, vad det är när det gäller spionverksamhet helt enkelt. Det är inte så där jättekonstigt. Och det här kokar upp här i Sverige. Det kommer att visa sig att det här, allt sånt här, det sitter ihop med Estonia. Det sitter ihop med ja, Sydafrika. Vi har inget svårt att tänka oss att det finns investorbolag i Sydafrika som säljer JAS-plan och så vidare. Eller som säger vi, kopplingarna är ju inte direkt. Ja, den som sålde vapen, eller JAS-plan där hette väl Palme också. Väl Lisbeth var med där nere, så vitt det känt då. Ja. Var väl Stefan Löfven också vid något tillfälle, vill vi påminna oss. Och ja, i närheten av det här ligger då naturligtvis Zimbabwe och ja, Zimbabwe är Zimbabwe Rhodesia och Rhodesia det är Rhodes då. Och Rhodes är finansiären bakom, det är Cecil Rhodes, Rhodes då, det är finansiären bakom Theodor Herzl till exempel, är en tillskyndare av kommunismen i Indien då, Gandhi. Och familjen Myrdal är naturligtvis någonting som har med kommunismen att göra där. Och sonen Jan, han träffade alla kommunistledare där tidigt. Och Palme också. Ja, och Palme Dutt då. Han var en av dem som initierade kommunismen i Indien då. Och Alva Myrdal vart ambassadör i Indien. Men det hänger inte ihop. Det har inte med varandra att göra. Ja, hur som helst. Michael Jackson har tydligen fått några, ja, det har släppts lite filmer och sådär, lite upptagningar och bilder med Michael Jackson då och Zimbabwes Robert Mugabe. Och många av de här herrarna som figurerar i de här sammanhangen har ju hamnat på kant med den djupa staten och då har de så att säga fått ett eftermäle därefter då. Och det är ju inte de som har styrt problemformuleringsinitiativet i det eftermälet, det är helt säkert. Det kan man tydligt se. Och en del människor kommer att omvärderas ganska stort. Och ja, så enkelt är det med den saken. Andra kommer också omvärderas stort. Ja, beroende på samma sak, fast det omvända skulle man väl kunna säga. Och Sverige är naturligtvis i särklass när det gäller den här jävla indelningshysterin. Och inte minst då på Sveriges Radio som är gjort för att upprätthålla den här kulissen som
De sociala ingenjörerna har konstruerats sedan urminnes tider i det här landet, i alla fall de senaste 100 åren i modern tappning. Och intern kritik mot SR, vi speglar inte Sverige. Nähä. Nej, och då har man lyckats få en konflikt inne i Sveriges Radio då, som man ska då försöka få ut till omgivningen. Jaha. Jaja, det är nästan som man känner polariseringen i, eller polariseringsivern i luften. Och ja, det är klart att då får man spela det spelet eftersom folk är dresserade efter, så att säga, den travtakten. Och när då Mike Pompeo säger att han kallar för det kinesiska konsulatet i New York för någon central då för stöld av immateriella tillgångar och så patent och såna här grejer. Och det är ju en gammal hemmabransch för svenskt vidkommande då, sådär. Och då kommer vi osäkert att tänka på att det finns faktiskt en sån här konsulat i New York som är svenskt också. Och det är minst ingen liten tillställning. Och man skulle kunna tänka sig att, precis som i fallet med Huawei, att Mike Pompeo pratar gärna om Huawei för att beskriva vad Ericsson egentligen håller på med. Och vi ska nog inte helt utesluta att Mike Pompeo tar sikte på det svenska konsulatet när han pratar om det kinesiska. Faktiskt. Jag tror att Mike Pompeo bedömer den djupa staten som ett större problem än Kina. Så enkelt är det. Därför att den djupa staten finns i Kina också. Så är det. Det är alltså inte Kina mot USA. Det är Kina och USA mot den djupa staten som gäller i det här. Och det tror jag vi har sagt så mycket så att det framgår faktiskt. Och här hemma i ankdammen då, så ja, deadline nära här nu då. Det blir idag då. Som, ja, nu är det en uppgörelse på gång här i arbetsrätten. Annars så kommer det bli regeringskris då. Då ska man då tillsätta det här oprövade kortet som aldrig har kritiserat Investor någonsin. Alltså det oprövade kortet, Sverigedemokraterna har alltså inte sagt ett ord om Investors roll globalt sett nu. Och det säger hela världen istället det, men fortfarande så låtsas man som att det regnar här. Man försöker inte ens göra trovärdigt att man är, så att säga, emot den globalism man säger sig vara emot. Det är ju bara så. Det sägs inte en bokstav i den riktningen och det har aldrig gjorts heller. Och det måste man faktiskt vara lite aktsam på i det här läget. Och det är klart att när man släppte fram fackföreningsrörelsen en gång i tiden här då, så ja, hade man nog fullständigt klart för sig att det är faktiskt billigare att betala en fackföreningsledare än att höja lönen för alla som är anslutna till fackkollektivet. Det är bara så. Ja. Och det var själva anledningen. Det var inte så att man väntade på att fackföreningarna skulle bildas och sen försökte man komma in där och förgifta. Man fattade utifrån omvärlden att nu kommer det där att komma hit. Då tog man tag i det istället och korrumperade det från början. Det har aldrig varit någonting annat. Det är bara att titta gamla böcker och så vidare hur, så att säga, Gunnar Sträng förhöll sig till Investor och Wallenbergsfären. Så man måste vara fullkomligt hjärndöd för att tro att det här någonsin har varit någonting annat än vad det uppenbarligen är. Vi har en statsminister som kommer från det militärindustriella komplexet. Det är bara så alltså. Inte på något annat vis. Och ja, det är inte mycket att hoppas på att alla kommer att vilja ha en förändring naturligtvis. Det är många som tycker de tjänar på det här, men det håller i alla fall inte. Och det här systemet är dödsdömt, det är skuldmättat och det innebär att ju mer skulder vi får in, desto större blir räntekostnaderna kort sagt. Och nu är, så att säga, räntekostnadstillväxten större än den möjliga produktiva nyttotillförseln. Det är ju det som är skuldmättnaden då, med varje ny enhet då, valuta. Och ja, man har ju försökt dölja den här coronahistorien då, och som vi har sagt hela tiden, det är en,
ja, virologiskt obekant historia, hur farligt är det och så vidare, vad består av och så vidare och så vidare och så vidare. Men vad som är uppenbart är att den här i alla fall har använts då för att då manifestera någon form av anledning till det ekonomisk, till den ekonomiska nedgången och sönderfallet. Det är uppenbart. Men nu har man ju kommit på då, från i andra länder har man sagt då så här att en engelsk studie säger då att det här, det blir tusentals mer döda och skadade eller så att säga, på grund av de här restriktionerna än vad det blev av, blir av själva sjukdomen som sådan. Alltså motåtgärderna skadar mer än vad själva sjukdomen gör. Och det måste man ju tycka är lite anmärkningsvärt. Och det här är ju någonting som sprider sig i flera länder. Det har man konstaterat då även i Tyskland nu. Och ja, då undrar ju vän av ordning vad det här egentligen beror på i så tillvida. Naturligtvis är det så att det här är en riktig kalanka-historia. Och ja, man kan säga så här. Det är massa valfusk i USA. Och det är somalier som håller på med det där valfusket. Det är jättearrangerat och det är kopplat till den här Ilhan Omar och demokraterna. Vi kommer tillbaka till det här alldeles snart. Och vi kommer till Estonia helt säkert också. Ordentligt. Och ja, när det gäller de här somalierna så är det så här att de fick ju en svensk premiärminister då. Det var ju lite speciellt då sådär. Och den här svenska premiärministern, han är tydligen då, sitter i någon form av ledningsfunktion kan man tänka sig utifrån namnet eller titeln då sådär. Och det i sin tur innebär att som amerikanerna ser det med det här med Ilhan Omar och det här fusket, valfusket som håller på där nu. Det innebär att ja, somaliska regeringen är insyltad i det här på något vis. Det verkar lite konstigt faktiskt. Och dessutom hade vi ju någon form av försvarsminister i Irak som var här i Sverige. Så han är tillbaka här i Sverige nu igen. Men det fanns en till också. Det fanns en premiärminister också i Irak enligt uppgift då. Och han var för detta säkerhetstjänstchef där nere. Så, ja, han är också svensk medborgare. Och det börjar man ju nästan kunna tänka sig så att det så, ser nästan ut som ett litet mönster. Sådär. Faktiskt. Och om då man tänker sig dessutom att den här Iraken då, eller irakiska situationen där nere nu, att det är ett ökat påslag på den amerikanska ambassaden och grönzonen där, så är det väl kanske lätt hänt att få tanken då att ja men vad konstigt också, därför amerikanerna i sin tur, de hotar med att lämna Irak, men förlåt, vänta nu här, det var väl tvärtom va, det var, nyss var det irakerna som sa ni ska ut liksom, och nu hotar amerikanerna med att lämna. Och irakerna säger nej, nej, vad tråkigt. Något har hänt. Alltså. Någonting har hänt. Det är helt säkert. Och vad gjorde då vår kära epidemiolog Tegnell? Vad gjorde han egentligen i Somalia i somras? Han hade ju vägarna förbi liksom. Men det är inte det första stället man tänker så. Vad åkte han dit för? Det har ju dykt upp lite influenser också va? Hade de, just fick de inte ett nytt problem med någon form av med svin, alltså grisar som blev sjuka. Var det inte lite så? Det var de i Kina också, minns han. Utan att dra vidare växla på det, men så var det. Ja, och här hemma så blir det då Estonia för hela slanten numera, skulle man nästan kunna säga. Och ja, helt plötsligt, då händer det. Helt plötsligt. Ja, vad ska man säga? När Mona Sahlin börjar prata om förlåtelse, då har det hänt någonting också. Det är helt säkert. Hon är inte känd som den politiker som har myglat minst i det här landets historia. Det är också någonting som är helt säkert. Man kan tänka sig att när Mona Sahlin säger
Jag hade inte koll på att man först måste registrera sig som arbetsgivare när hon betalade sin livvakt. Ja. Hon tänker inte... hon säger så här. Ja, man erkänner sina fel och man tar konsekvenserna. Men jag vägrar idén om att man ska ställa sig vid den publika skampålen och be om nåd. Men då får vi säga så här då. Det är något oklart varför Mona Sahlin plötsligt kommer att tänka på att ställa sig vid den offentliga eller publika skampålen och be om nåd. Men så grova grejer hade hon väl inte gjort. Menar hon att det finns... hon säger väl så här. Men jag vägrar idén. Vi får väl anta att det utgår ifrån att hon i någon mening betraktar idén utifrån sig själv och sin egen roll i tillvaron. Så, det måste vi nästan kunna utgå ifrån, tror jag. Och ja, varför säger hon då så? Är det någonting som är på väg upp i ljuset av verkligheten? Skulle det kunna vara så? Det skulle kunna vara så, faktiskt. Så det där måste vi hålla lite i minnet idag, faktiskt. Och det spelar ganska stor roll. Och det kan vi väl säga så här att det här sitter ju naturligtvis ihop med en massa andra saker också där. Mona Sahlin var alltså vice statsminister då 94. Och hon tillträdde den 6 oktober i Ingvar Carlssons andra regering där. Och ja, det var hon som såg till att ja, den här tekniska delen av utredningen som gjordes av Chalmers kom till stånd. Och det var väl så att Chalmers fick ökade anslag i anslutning till det. Om jag inte missminner mig helt. Och ja, som sagt, det där med Estonia, det kommer vi tillbaka till. Och när man inte vill, så att säga, be om uppriktigt söka förlåtelse. För det hade väl varit lättare för Mona Sahlin då om hon hade gjort så istället, att hon säger, det här har jag gjort fel, och så hjälper hon till att göra det som har ställt de fel som har begått, så att ställa allt i rätta. Men det känns liksom inte riktigt som det, så att säga, handlingsalternativet som ligger närmast för fötterna eller för händerna. Så jag gör ju inte det, utan det är ju, så att säga, någonting annat. Och ja, en som däremot gör en ganska gedigen insats just nu för att dra undan mattan för den djupa staten, det är Benjamin Netanyahu i Israel, och det trodde jag aldrig jag skulle sitta och säga. Men han tycker att Sudan måste normalisera sina förbindelser med Israel, och så de stannar på terroristlistan, punkt slut. Det är ju inte med Netanyahu, eller kanske då den som är minst känd för att hålla på att finansiera terrorister och hålla på. Nej, men så mycket fattar han i alla fall. Att i Sudan finns det svenska intressen, helt säkert är det så. Kopplade till Investor, helt säkert är det så. Det finns det i Israel också. Det vet Benjamin Netanyahu också. Helt bombis. Och ja, vad ska man säga? Härska genom söndring, sa vi från början, va? Dela in. Ja, det måste bli så. Och ja, det blir inte så många sudanesiska miliser framgent, helt säkert. Och tyskarna har som sagt tycker att det här med nedstängningar skapar mer lidande än vad covid gör. Det är väl, så att säga, en del i det här. Det stackars engelska kungahuset ligger naturligtvis jättedåligt till, tycker de själva, och synd om dem. Och inte minst ur ett skattegranskningsperspektiv, och den amerikanska prinsessan då. Och här i Sverige är det synd om kungahuset också. Hovet gör miljonförluster och vill ha mer statligt stöd. De institutionerna är på väg ut ur bilden av verkligheten, helt enkelt. Det är ett urmodigt skit som inte borde ha, så att säga, funnits kvar i alla fall. Och det är i sin tur, kommer ju någonstans här nu att bli någonting som står på huvudet i
så här människors uppfattning. Alltså det, man kommer ju förstå då att vi kan liksom inte hålla på med gammal teater på det sättet. Det är liksom ingen, det finns ingen verklighetskoppling kvar i det här. Och ja, det är ju många gamla trogna 40-talister som tycker om att läsa Vänt i häckan och det här. Och det i sin tur för ju med sig massa jävla onödigt lidande helt enkelt. Och det här någonstans måste, det måste bli en tillnyktring i de här delarna. Och det kommer inte liksom gå med mindre än att folk så att säga ifrågasätter sina känslogrundande värderingar. Det kommer aldrig att gå och genomföra någon förbättring om inte människor väljer att tänka till här nu. Och nu är det ju så här att nu dras det här ihop ordentligt. Och det blir ju så att allting globalt i någon mån kommer att peka in på Sverige. Och det kan man väl säga så här, det är väl ett tillfälle så gott som något för att vara lite raljant då, att ta tag i det här skiten då. Det måste sättas i sina rätta, eller ur sina rätta historiska perspektiv. Va? Det kommer inte liksom... Kungahusen har varit teater. Det ingår i bröd- och skådespelsindustrin liksom. Det är inget annat. Ekonomin har alltid varit vad som har styrt. Och så är det fortfarande. Och inte på något annat sätt. Och ja, vi kan väl se då att omkring oss, eller vi ska säga omkring oss, om vi tittar på våra medier, kan vi se så här, det är ju för jävla illa med Lukashenko. Alltså, det är för fruktansvärd diktator alltså. Ja, det problemet med den här diktatorn, det är ju att han har haft så att säga samma telekominfrastrukturella understöd hela tiden. Ja, det innebär att han vet vad de har hållit på med. Helt säkert gör han det. Så. Och det gör ju liksom inte tonen mindre gäll här medialt på hemmaplan i Sverige. Ja, de vet ju att han vet att varenda jävla lik är begravt. Ja, Moleris beskrivet alltså. Han vet precis vad de håller på med. Och det är inte konstigare än så. Och därför måste han bort, helt enkelt. Han kan inte vara kvar i det här. Och när vi börjar se då att de använder chockgranater och tårgas och sånt där i medierna. Ja. Tralalalalala liksom. Situationen i Azerbaijan då och det här. Vi tar en sak i taget helt enkelt. Men man ska tänka sig så här att alla konflikter nu i de här, det är som en liksom randstat så här, runt Ryssland. Tänka sig. Det är konstigt hur det kan bli geografiskt bara så där. Och ja, om vi säger det sista om corona då, så är det här med vaccinet är någonting som börjar ifrågasättas på global skala nu. Det verkar inte vara så nöjt med AstraZeneca överallt, kort sagt. Det kan vara tillfällighet att det kommer samtidigt som allt det här andra som kan kopplas till Investor. Och för det kan AstraZeneca också göra. Det kan också kopplas till Investor. Helt säkert. Och ja, chefer inför detta efter korruptionshärva inom Statens fastighetsverk. Jag kan inte tänka mig något mer Stockholmsbyråkratiskt än det faktiskt. Och ja, de har kört på ordentligt. Och inte till någon så att säga, ja. Man säger så här att vice chefsåklagaren, han säger så här helt enkelt. Han sitter vid riksenheten mot korruption. Det här är vad jag skulle säga värsta exempel på korruption inom den statliga förvaltningen. Det har varit en ohämmad korruption där man berikar sig på skattebetalarnas bekostnad och man inte haft tillräckliga kontrollmekanismer. Ja, vad ska man säga? Men är ingen korruption här i Sverige? Nej. Ja, och då ska man veta en sak. Att Ekobrottsmyndigheten och de här myndigheterna är ju naturligtvis följdriktigt
inte några stora stjärnor. Det ligger liksom i sakens egen natur, för då hade inte det här kunnat växa fram som det har gjort. Men fisken ruttnar från huvudet och det här har ruttnat uppifrån och ner, och nu är det ända ner på lägsta nivå. Helt enkelt. Och då går det inte att dölja längre. Det syns överallt att hela fisken är rutten. Det är liksom ingen som missar det längre här nu. Och det kan man väl tycka är lite speciellt att ja, ingen har sagt någonting under. Men det är så här, det svenska mindsetet då under Alva Myrdal och det här, det har kommit till av en anledning med Evelander och det här gänget. Och ord styr tankar och ja, svensk girighet och guldgrävarspänst, den är vad den är helt enkelt. Och som sagt, om inte vi ändrar på den inställningen så kommer verkligheten att ändra den åt oss. Det kommer bara bli så att vi får lida en bra bit mer än om vi gör det självmant. Så enkelt är det nu faktiskt. Och det är väl inte så svårt att tänka sig att Peter Wolodarski tycker att det här är ett ganska trist tillfälle i liv, i hans liv. Och ja, vad ska man säga? Det pågår ett krig mot journalistiken, ivrigt påhejad av världens mäktigaste person. Attackerna resulterar i rädsla och självcensur, även i Sverige. Ja, han är ett geni. Nej, men det går bort där så alltså. Det är hur löjligt som helst. Han anser att Donald Trumps farsot drar in över Sverige. Vi får väl hoppas att han inte tror att den djupa staten inte existerar då. Det måste han väl, eller hur tänker han förklara det här? Det finns ju i resten av världen, här finns den inte. Men underrättelsetjänsterna, de samarbetar ändå. Fast de finns där och det är alla eniga om. Men inte här. Okej. Okay. Det är ingen risk att det blir konstigt på grund av samarbetena då. Eller så. Ja, det är ju så här. Att antingen är vi världens främsta moraliska land. Helt enkelt. En humanitär stormakt. Man kan säga så här. Hade vi inte trott att vi var en humanitär stormakt, då hade vi fattat för länge sedan att vi liksom är världens latrintunna när det gäller moral. Hade man inte torgfört oss som det som man har gjort, då hade vi fattat för länge sedan att vi inte var det vi tror vi är idag. Det är helt säkert. Och ja, det är väl dags att gnälla för Wolodarski och gänget då, så gott de kan. Och då är det ju fel på Donald Trump då, som uppenbarligen det som vi just sa här. Det är så att hans skattedeklarationen är ju en väldigt het potatis, har man sagt i åratal. Och nu visar det sig att han inte alls har fuskat med skatten, för han har faktiskt inte ens tjänat några pengar som han behöver betala skatt för. Och då måste man ju säga något annat. Då säger man, han är inte så rik som han säger. Okej, okay. Är det förbjudet det att inte vara rik eller? Det är svårt att säga. Men det blir i alla fall hur larvigt som helst när han får hållas nu. Men det kan vi ju så att säga tänka oss att han har inte så mycket kvar när det låter så heller. Det är inte mer än det. Och i USA har vi som sagt den här Ilhan Omar i en härva om somalier och röstfusk. Så skulle det aldrig kunna hända i Sverige, för det här finns ju ingen sån etablerad, vad ska jag säga, somalisk entitet här. En typ korrumperad historia där, som sån finns inte här. Vi hade bara deras nya premiärminister här, som till och med svensk medborgare. Och men inget mönster i det, som sagt. Och ja, det är man så att säga kontrollerar röstningen och fuskar där så mycket det går. Här gör man ju inte det naturligtvis, och även om man gör det här så är det ändå lönt att rösta på det parti som aldrig kritiserar de här globalisterna som ligger bakom de här situationerna, allvarligt talat alltså. Det här måste faktiskt den svenska befolkningen förstå snart. Nej, det är ingen idé att rösta på Sverigedemokraterna. Det kan inte vara någon idé.
antingen ligger globalisterna bakom de här verksamheterna som leder till de här situationerna som är i USA och som är i Sverige, eller också gör de inte det. Och det är inte islam som ligger bakom. Absolut inte. Och ja, som sagt, att rädda Sverige betyder för svensken att vilja få hjälp med, ja, att bli en större materiell nyttotagare. Det är den svenska guldgrävarspänsten det handlar om. Och ingenting annat. Och det ser man tydligt på att, så att säga, tätheten av nationalister då, kan vi säga så, den är ju anmärkningsvärd hög bland dem som har lämnat landet. Mm. Vilka nationalister. Är det inte fantastiskt så säg? Det måste man ändå säga. Och ja, Irak, där smäller alltså i gröna zonen nu, och som sagt, USA hotar att lämna, och nej, nej, vad hemskt, säger den irakiska staten då. Och då kan man väl säga så här, att med en irakisk försvarsminister och somalisk premiärminister från Sverige, så borde väl kanske amerikanska utrikesdepartementet tycka att det här är väl ändå jävla konstigt alltså. Är det verkligen troligt att de har missat allt det där? Mike Pompeo, han var ju ändå chef för CIA, alltså han måste väl ha haft någon som kunde prata med honom och sådär. Eller? Jo, det tror jag nog. Faktiskt. Och som sagt, vi sa det för något år sedan, det här Kim Kardashian har vi inte hört det sista av. Aldrig sett ett avsnitt på de här tv-serierna eller någonting uttaget. Vet inte vad det är knappt. Ja, hon är väl så att säga mest känd för sina, ja, aktra företräden då, om man uttrycker det som så. Och, men hur som helst, när Kanye West, som hon var tillsammans med, hade väl att göra det med den här, ja, A$AP Rocky då. Och han i sin tur hade att göra med Robert O'Brien, som blev nationell säkerhetsrådgivare. Och ja, naturligtvis, Kardashian är nu inne i Nagorno-Karabach-konflikten och kritiserar Azerbaijan i det här. Och det här, ska man ha klart för sig, är en situation där alla inblandade parter förstår den djupa statens roll. Helt säkert. Och sen kan ha de då segment av den djupa staten inom sig som påverkar i varierande omfattning och, ja, med större säkerheten eller större sannolikheten i vårt fall, försöker verka konfliktskapande. Och det är ju liksom ingenting sådär som är särskilt komplicerat med den delen. Och det har gått ganska långt, kan man säga, när Svenska Handelshögskolan, eller Stockholms, en som heter Stockholms skolan skulle man nästan säga så här. Men, ja, det är Handelshögskolan hur som helst, tar och skryter alltså med att de klättrar på prestigefylld ranking, och det är ju liksom lite fan, det är speciellt alltså. Ja, då, och så säger de så här alltså, det betyder nästan obeskrivligt mycket. Nu är vi verkligen i någon sorts världstopp, och då ökar vårt varumärke jättemycket. Det stärks så mycket som helst. Och då får vi ännu duktigare studenter. Och vi får också fler professorer som söker sig till oss. Då får vi också fler företag som vill samarbeta med oss. Så det blir stora konsekvenser av det här. Det låter som en infiltrationshärd. Hur att sprida Stockholmssyndrom. Så vitt det är känt, så finns faktiskt Investor med i ett och annat, eller investorföretag finns med i ett och annat mutsammanhang. Helt säkert. Man kan säga att det har gått så långt som att den amerikanska presidenten vid något tillfälle sagt att det är det enda sättet de kan få affärer på. Mm, så är det noga. Och det är ju kanske inte någonting som vi ska vara sådär jättestolta över. Och vad har då allt det här med Estonia att göra? Ja, vi kan väl säga så här att det finns tre faktorer av nyttotagande i det här som är helt klara i vart fall. Det är, ett gäller det svenska rättssystemet och allmänhetens förtroende för det svenska rättssystemet. Ett gäller den svenska allmänhetens förtroende för det
kalla kriget och att det kalla kriget har varit vad man har påstått att det har varit. Och ett är ett skäl till då, det tredje skälet är hur så att säga situationen kring mordet på Olof Palme och hur Palmeutredningen har hanterats. Det är tre stycken situationer där man kan säga så här att i grund och botten på dem finns det allt. Det finns ett en och samma nyttotagare igen. Är det så? Och ja, för att börja med då till exempel den här historien med rättssystemet då, så handlar ju mycket om det, precis som Robert O'Brien säger. Och ja, 91 då så fanns det en kille som hette Hisham Ben Hamou som var ute på fest då en gång. Och, eller han skulle ut och festa. Och, så var det bråk med några dörrvakter och han drog pistol och så vidare. Och ja, det var väl, det kom inte så mycket med det, men det var ju rätt så mycket vittnen och det var ju rätt så klart att det var han och han var ju liksom känd på stan sådär, så det var ju inte, det tog ju bara en timme så var ju både namn, adress och telefonnummer och modellen på pistolen och allting fanns sådär. Men den här utredningen drog ut på tiden då i alla fall, och när det framkom då att den här utredningen skulle ju faktiskt inte ledas av någon polis eller någon vapen inblandad, som skulle ledas av åklagare, så visade sig då att den här polismyndigheten i fråga hade då, ja, det hade förkommit då drygt 3000 polisanmälningar eller case då. Det hade försvunnit va, men det här varit inte bättre av att den här åklagaren då vid den lokala tingsrätten där upptäckte då att det var faktiskt inte bara i, på polismyndigheten det var lite så här tveksamt med vad som bedrev för verksamhet, men det var även då inne på tingsrätten då, åklagarmyndigheten. Så ja, det blev till att flytta allt det där då. Och flytta det till Flemingsberg helt enkelt. Och hur som haver då, så 94 omkommer den här vederbörande då, Hisham Ben Hamou, med så att säga Estonia. Och där kan man säga så att rättsväsendet sparade en ganska så att säga ansenlig prestigeförlust i och med det. Och det kan man väl ja, säga så här, vem som kontrollerar rättsväsendet i det här landet, det börjar ju folk få klart för sig vid det här laget då. Och det hade ju inte varit bra om det så att säga hade kommit i dagen på ett sätt som det nu man undvek att det skulle komma i dagen på. Men, eller som undveks i vart fall så. Men, och sen har vi då det här historien med Palmeutredningen då, där det fanns då ett antal fackanslutna poliser på den här båten då, de här var någon form av konferens, och de här ja då delar av det här polisspåret som tydligen ingick i det här då, och de gick då så att säga till botten med den här båten. Och det var ju klart då att vid dagens läge då man konstaterar att ja, det var inte Christer Pettersson, utan och dessutom är det då någonting med den här Engström, men det är förmodligen då någonting som har att göra med Thulehuset. Och Thulehuset, det vet vi då att ja, det är ju spioncentral Stockholm under andra världskriget, och det har ju till och med Wilma Grell, om inte annat, eller sagt rakt ut så i alla fall, så han skriver runt så, som man gör alltid. Och det är väl ganska sådär givet då någonstans att det här, det kopplar in till underrättelsetjänsterna. Och sen kom det ju någon bok här i våras också om att Säpo var ju faktiskt inblandat i det där, var någon mordutredare som hade skrivit då och så vidare. Och det är klart att det där är ju någonting som så att säga polismyndigheterna och myndigheterna har kopplingar till. Det är helt säkert också. Och ja, sen har vi då den här gamla vanliga historien då med militära underrättelsetjänster. Då finns det telekom utrustning inblandad i det här, och i det här fallet då är det Ericsson för ovanlighetens skull att de är inblandade i det här, för de var ju ägnade sig åt att hämta saker från Sovjetunionen. Då kan man ju säga så här att en kommunikationsutrustning som de hämtar då, det skulle ju vara jävla förärligt om det visar sig då att den här kommunikationsutrustningen var korrumperad, som har funnits i Sovjetunionen, det vill säga att den var så att vi avlyssnade Sovjetunionen och kunde avlyssna Sovjetunionen hela tiden. Då blir ju själva kulissen med
det kalla kriget, den blir ju lite löjlig helt enkelt. Och det här hotet om invasioner och så vidare, det blir ju lite fånigt då i så fall. Så det kan vi nästan utgå ifrån att är det telekommunikationsutrustning inblandad, så är det någonting med den här utrustningen som är speciellt. Faktiskt. Och det var inte så att man hade brist på koppartråd eller sådär, det var därför man hämtade det här. Och ja, de här gränsländerna till Ryssland och Ukraina, Vitryssland, Armenien, Azerbaijan och så vidare, de har ju telekominfrastruktur också. Så är det. Och det är som det är. Helt enkelt. Den här båten nu, det spelar egentligen ingen roll om vad det är som har sänkt den. Det är inte det som är så att säga själva poängen. Poängen är med all säkerhet utifrån frånvaron av omvärldsperspektivet. Eller så att säga, i medierna då, till exempel RT och Sputnik, skulle ju naturligtvis ha skrivit något om det här. Om inte meningen var att de inte skulle skriva det här. Och det är väl så att det här är en stilla stund för eftertanke för den svenska befolkningen. För det är också så att när Wilma Gräll vet att kryptografhistorien är en av det kalla krigets bäst bevarade hemligheter, så har ju i alla fall tillkännagivit att han har rätt stor koll på de där hemligheterna, annars hade han liksom inte kunnat säga så mycket i den saken. Och då undrar jag vem av ordning han fått informationen ifrån. Såklart. Och eftersom man i alla lägen gör som Janne Josefsson, alltså han skademinimerar å den djupa statens vägnar. Och ingenting annat. Men han erkänner ju dock att den djupa staten existerar. Det är ju lite sådär. Men han är ju tungen. Alltså. Men hans situation är ju tämligen ohållbar numera. På så vis. Det är liksom... Ja, nu spricker det. Fingrarna räcker inte till alla hålen i skrovbåten. Så här, utan det blir ett hål för mycket hela tiden. Och då kommer det i matten. På bildäck. Så. Men hur som helst då. Vi kan väl säga så här att när kryptograf, helheten av den rapporten som mediehusen delgavs till delar, när hela den kommer upp, då kommer ju det här upp i alla fall. Så båten är egentligen ingen så att säga, central del så, utan det kommer att komma fram i alla fall. Och det här finns redan så att säga... Ja, kontextuellt angivet, lite olika, kommer tillbaka till det också sådär. Alltså man vet att det här, och det har man ju vetat om man har tänkt lite på vad de egentligen skriver. Man vet att den här Burling till exempel med G-maskinen till exempel, där är ju den här jävla kalankan liksom. Det stämmer ju inte ett skit liksom. Ja, och ja, så att säga, skifferblanketterna då, kryptoskiffret där alltså, med ryska. Det var liksom inte så det var, helt säkert inte. Däremot fanns det en god anledning att i dagens läge tro att ja, vi hade bättre koll än vad vi så att säga, har utgett oss för att ha, helt enkelt. Och med ganska, så att säga, man har ju lite på fötterna när man säger så här att Ericsson verkar pyssla med avlyssning och såna grejer, eller ja. Då kan man ta det här exemplet med Uzbekistan och Gulnara Karimova. Det är ju som så här, de riktiga skitaffärerna som är stor risk att man torskar på. De lägger man ju på statliga Telia då förstås. Alltså. Och ja, det är där det här Danlind där. Ja, fick åka hem från UAE där det var Telia då. Sådär. De här skitaffärerna, de smutsiga affärerna, de lägger man i knät på befolkningen då naturligtvis istället. För att inte fläcka Ericssons grandiosa rykte. Okej. Okay. Men hur som helst så, ja, det är ju så här, det är ju korrumperat och det handlar om. Ja, och när den här kalla kriget-kulissen kommer upp, det är ju som ingen liten historia som sagt. Det är ju en enorm grej. Det är det dyraste som mänskligheten har tagit sig för. Hur lätt som helst. Och som sagt, det har vi sagt till leda alltså. Hade Sovjetunionen kollapsat hade man fått uppfinna en ny för att hålla liv i det militärindustriella komplexet. Och så att säga upprätthålla den aggregerade efterfrågan med offentlig konsumtion. Det är bara så. Och ingenting annat.
Man ska vara jävla trög i huvudet nu om man inte begriper det här, helt enkelt. Och det är väl inte så där mycket att säga. Vi tog ett exempel, det här med, ja, ändå, bara för att liksom sätta lite nivå på det här. Man ser, vad händer när man krockar med såna här båtar då? Man sådär, ja, så Titanic vägde 20 000 ton, lite plus så där, och Estonia vägde 15 000, eller deplacerade 15 000. Och ja, när HMS Hawk då körde in i sidan på Olympic då, som var likadan som jag systerfartyget i Titanic. Och så finns det en story bakom det också som faktiskt är värd att kolla på. Det är lite spännande och sådär. Och ja, det är ju samma andas barn och samma giriga jävlar bakom. Så det, ja, men hur som helst så... Vad som händer med den här Hawk då, det är en båt som är försedd med ram, alltså min första världskrigskryssare. Så hon är ju gjord i pansar också, alltså det är lite starkare skrov på en sån där. Nej, inte så lite, mycket, mycket, mycket starkare skrov på en sån. Man är på en finlandsbåt som är i stort sett 15 mm tjock i sidan och kanske 20 mm i... Eller 15 mm i sidan och 20 mm i botten. Ja. Och, ja, give or take några millimeter. Och så, men, ungefär så. Och vad som händer då med de här olika fartygen när de krockar och så vidare och så där. Och sen kommer ju idén då med den här torpeden då som har varit. Då kan man ju tänka sig, den här övningstorpeden från explosion var det i alla fall inte tal om. För det hade inte gått att mörka som det var. Och det kan man ju också säga så här att, ja, en torpeden väger 1600 kilo så här. Dryg halvmeter i diameter, han rör sig ungefär med, ja, dryga 100 km i timmen kan vi säga, eller lite till. Ja, och det blir ju naturligtvis materiella skador om man får en sån där påse. Det är liksom instankt. Men problemet är ju att den måste ju liksom hanteras senare. Och det där är ju ingenting som man simmar iväg med ett par grodmän liksom, eller dykare. Det, så är det ju inte. Det går inte helt enkelt. Absolut inte. Och det här blir ju alltså det blir ju en helt... Det går inte att hantera på det viset. Det är jättesvårt. Och samma sak det där med att tömt den på hemligheter och sådär. Det är föga troligt då att de båtarna har kapsejsat. Och det har ju garanterat blivit last. Alltså de kan må ha lastsurrat hur mycket de vill alltså. Men det är definitivt... Alltså surningsgodset, alltså de här, om vi säger, kättingar och sånt man är surra med eller spänner fast det med. De är liksom inte gjorda för att hänga upp och ner i taket. Det kommer inte fungera. Och det är alltså att simma in där och hämta då. Det är inte bara att hämta. Det är helt säkert att det är rörigt där inne. Och ja. Det där blir lite fel helt enkelt. Så om man tänker efter. Det där verkar lite knöligt. Så det får vi liksom lämna, ja, därhän så länge. Och vi... kan då, om vi ska säga parallellt med de här grejerna som händer då igen då, för det här händer ju här och nu, och det kan man väl säga så här, det är väl lite så här symptomatiskt då. Men så kan man säga att den här filmen då som är gjord, den är naturligtvis gjord med skademinimeringssyfte. De är inte dumma i huvudet, de vet ju att kryptograffrågan kommer. Man visste att kryptograffrågan kommer komma samma dag som Edward Snowden dök upp. Då visste man att kryptograffrågan skulle komma. Så 2015 då var Wille Magrell i full fart där. Då skrev han det här, vem kan man lita på? Och sen kommer det naturligtvis efteråt, ett år efteråt. Och då kommer boken om Boris Hagelin som förklarar att det kan absolut inte vara på det sätt som de kommer beskriva det här, som letar på andra ställen och vad som står i den här boken. Ja, då kom ju den naturligtvis då. Och så vidare. Och nu är vi framme med det här med Stockholm som spioncentral då. Och så vidare. Men de visste redan att det skulle komma. Och det är liksom inte mycket att be för. Och som sagt, kryptograf finansierades. Boris Hagelins köp av kryptograf finansierades av hans forna arbetsgivare då. Och dessutom så stod de forna arbetsgivarna för den lilla kontakten med den franska staten. Som gjorde att Boris Hagelin fick uppdraget att tillverka 5000 kryptografer, men själva tillverkningen skulle Ericsson stå för på 30-talet. Och så vidare. Och sen då rullar det här vidare, och när det här, så att säga, ja, Washington-förhandlingarna, eller så att säga Bosch-affären rullas in, då flyr Boris till Schweiz. Ja. Och där ligger han lite lågt ett tag helt enkelt.
Och sen startar han då 53 då, så startar han det här nya då i kalla kriget i full gång. Och sen säljs de här jävla kryptograferna över hela världen. Och det är vad som blev då århundradets underrättelsetjänstkupp. Och telekominfrastrukturen sköts som vanligt av en och samma part som dessutom har varit Boris tidigare arbetsgivare. Men det hänger inte ihop. Hä? Okej, då vet vi det. I alla fall. Vad som också hänger ihop, det är det här att Prim drar tillbaka ansökan om utbyggnad i Lysekil. Ja, det hänger ihop med, ja, vad ska vi säga? Med Investor. Ja, tänka sig. Och det är väl inte sådär jättesvårt att se hur det här hänger ihop egentligen. Därför att i Saudiarabien har det införts undantagstillstånd. Och ja, den här Mohammed Alamoudi som äger Prim då, äger Prim, eller vad man ska kalla det för. Och historien bakom det här, det har vi beskrivit på bloggen och på Facebook-sidor och så här under många, många gånger nu. Och läs gärna inne på det där och ja, gå på karlnorberg.se och sök i rutan då. Och den här gode Alamoudi då, och han är... Vad ska jag säga? Det är nians marionett helt enkelt. Så här. Han har ju suttit 443 dagar på Ritz-Carlton, inlåst av MBS, så han har blivit förhandlingsvänlig. Så här. Och att nu man drar ner på grund av det ekonomiska omvärldsläget med de här raffinaderiutvecklingsprocesserna. Det kan man väl säga så här, det kommer vara så att tillgången på olja kommer tydligen gå ner. Så. Så enkelt är det. Och ja, historien bakom den här öken då och kopplingarna till Sverige och byggbolagen och så vidare. Ja, den är, ja, är löjlig eller? Men i alla fall, de flesta vet inte om det och det är ju en tragisk historia, men det är nödvändigt att göra det nu. Det här sitter ihop, det är alltid samma nyttotagare och det i sin tur går igen i princip ur varenda perspektiv man kan betrakta. Här hemma är konsekvenserna av coronarestriktionerna, ja, mycket större än av sjukdomen. Man medger nu att 98% har dött av andra orsaker än av corona. Som är märkt, de som är märkta corona som dör alltså. Det är inte corona som har tagit dem här. Och som sagt, det här är lite grann av ett och samma mönster, det ska döljas någonting. Och om vi återgår till Estonia så kan vi säga så här att man har ett antal olika motivbilder och precis som man hade vid 9-11, då hade man Building 7 som var proppfull då med ja, Black Eagle Trust Fund till exempel och Enron-affärer och farmans mormor, allt det där. Förkom ju då. Sen så blir bråket då blir mellan de här grupperna som tror inte på den här historien om att det var kapare med mattknivar, utan då blir ju språket mellan dem som om det var, ja, det var någon form av kärnvapen som rev byggnaderna då, och det är själva så. Och någon säger att nej, men det var liksom de gillar inte, det var islam som ville hämnas eller så här, och sen så är det någon tredje som säger nej, men det var nog fan ekonomiska grejer här borta, den här räckan. Alltså de väver in flera stycken olika motiv, och det kommer att de som så att säga, företräder den ena åskådningen för ett eller annat motiv, de kommer börja tjafsa med varann istället. Och det är ju givetvis att man gör på det viset. Så vi har ju ett antal sådana här som vi säger nu till exempel. Vi kan ju se tre uppenbara nyttoscenarion ur det här. Alltså rättsväsendet har ett då, eller två om man räknar med Palme-grejen där. Och säkerhetstjänsterna har ett uppenbart problem med att förklara hur det här kommer som är kryptografen eller kryptografkopplingen eller Ericssons kopplingar då, och, men det blir ju samma sak, det är Ericsson som hämtar de här urmodiga sovjetapparaterna då, eller motsvarande, och ja, det är vad det är helt enkelt. Det är ju liksom rök och speglar hela tiden och ingenting annat. Vi ser att i Iran är det samma sak. Man kan säga så här, en iransk spionapp har stulit information om svenskar. Det är alltså exiliranier som spioneras på då. Ja. Och det här är ju så att säga för att hålla djupa staten intakt i Iran. Först och främst så att inte de här idéerna sprider sig nu.
att det finns en djup stat som faktiskt kanske finns i Iran också. Och då ska man ju klart för sig att det finns ju de krafter, det finns ju krafter i Iran som verkar för att ta bort den djupa staten i Iran. Och det är inte de krafterna som företräder Ericsson där nere och som mutar Hillary Clinton för att komma in och göra affärer, eller de krafter som tycker att ABB ska vara i Iran och göra vad de har gjort. Så är det ju inte, naturligtvis. Och ja, det är bara att konstatera det. Det kommer folk att få klart för sig det här, vad det är. Och den här soppan med valfusken, det är ju ingenting som är originellt på något sätt för USA, utan det är exakt samma sak här i Sverige, helt säkert. Det är inte så att de beter sig annorlunda fast de företräder samma intresse, så är det ju inte. Det är ju bara att glömma. Det finns inget annat. Sen kan man väl säga så här, det kan ju finnas anledning att tro att Ilhan Omar alltså spelar dubbelt i det här. Det kan det absolut finnas anledning att tro. Det behöver man inte så att säga, sticka under stol med. Och ja, det är, man går hårt åt kungahusen internationellt. Det är både ryska och amerikanska medier som tycker att de här jävla kulisserna kan det väl vara med då. Och när det gäller amerikanska historier så är det väl så att vår gamla favorit Blythe Masters är på väg upp. Och vi säger så här att vi skulle bli väldigt förvånade om hon och Magdalena Andersson inte känner varandra faktiskt. Så tror vi att det är. Och det är inte genom Rickard Friberg, om vi säger som så. Magdalena har väl, så vitt vi känner till, jobbat på bank. Faktiskt. Blythe Masters har uppfunnit varenda globalt bedrägeri som finns. I princip allt från skuggbanksystemet till manipulationer av guld- och silvermarknader och så vidare. Det är hon. Det är ingen annan, och det är väl en trevlig människa på det viset. Och det här går mot sin ände. Och när grindväktarnas grindväktare här i Sverige, Andreas Cervenka, är tvungen att gå ut och skriva att aktieyran verkar gå mot sitt slut och Fed kan inte hjälpa. Nej, då är det som det är, kort sagt. Och det har vi sagt skulle komma. Och det har vi sagt till Andreas Cervenka också, till och med filmat när vi har gjort det. Och ja, han skriver om vad han skriver helt enkelt. Och det är ingenting som leder någon till förståelse ur några djupare perspektiv. Det är också helt säkert. Isabella Lövin, vice statsminister, kallas till utskott om primkontakter. Ja, vad ska man säga? Hon säger så här: jag tror alla förstår att det är ganska långt ifrån att gå oljebolagens intresse via andra partier som gör sånt. Det säger hon till Expressen. Vi säger så här: men Isabella, är inte du miljöpartist? Var inte miljöpartisten där? Var inte den där Mehmet Kaplan var och Yasir Khan och den här Coxer, alltså, eller hur var det? Var inte de någon form av extrem fundamentalism, islamsk fundamentalism, var inte det så? Och de har lämnat liksom, eller? Jo, men vi tror att det var så. Var det Gulenrörelsen när de sitter med CIA och ja, det är de där underrättelsetjänsterna förresten, om du vet det. Men inte, eller? De där som gjorde det mot Donald Trump som man inte fick göra. Sådär. Eller? Ja, och så vidare. Det är ju liksom rätt så pinsamt helt enkelt. Nu försöker de klara sig själva och det är helt uppenbart att de sitter där de sitter. Och ja, 1965 så öppnade Ericsson ett tekniskt kontor i Kuwait. Ja, för knappt 20 år sedan så bildades det ett Kuwait Ericsson. Ja, då man får ju vara glad att det inte är ett Ericsson Kuwait i alla fall. Det hade ju blivit lite väl uppenbart vem det var som bestämde då kanske. Ja, så helt enkelt. Och nu dog den här emiren, 91 år gammal, igår. Och det svors in en ny emir idag. Den gamla emiren var en utomordentligt fantastisk, superb tralala-man då, säger Donald Trump. Ungefär som han sa om Stefan Löfven i samband med den här ASAP Rocky
affären. Ja, som Kim Kardashian var med i, eller kom in i bilden. Och ja, när de här små skatteparadisen då, offshorebankerna och så vidare, börjar sluta avtal med stora spelare på den globala marknaden, då kan vi vara helt säkra på att det håller på att hända någonting som har att göra med det kungahuset, och framförallt det brittiska kungahuset i det här. Det är så den utvecklingstrenden går nu. De här vänder sig bort från England och Storbritannien i det här sammanhanget, eller den djupa staten skulle vi säga, rättare sagt. Och för en gångs skull i Sverige, fredsbevarande och positivt utvecklande för omvärlden. Vi är nämligen inte inblandade alls. Och det är ju som det är, helt enkelt. Och ja, som sagt, det här med Wilhelm Agrell och Krypto AG. Hur vet han att det är, ja, kalla krigets bäst bevarade hemlighet? Och hur känner han till så många hemligheter? Om det fortfarande är hemligstämplat. Och det är redan där skulle man ju tycka att då skulle ju hela gänget som skriker om Snowden och Assange och där, skulle de skrika lungorna ur sig liksom. Vad gör de jävla svinen? Släpper de hemligstämplat material? Det får de inte göra. Frågan är varför de gör det. De har sikte på någonting, naturligtvis. Så är det. Och det siktet är det som kommer upp genom hålet i Estonia, oavsett hur det hålet har kommit till eller inte, eller hur många hål det finns i det här. Så är det också. Man kan säga så här, att underlåtenhet att rapportera om hålets förekomst säger en hel del om syftet. Det är bara så. Det är någonting man ska vilja ska ligga still där nere och inte komma upp till ytan och bli beskådat. Om det sedan är information eller vad det är för någonting. Det är bara det. Och att det är en rysk ubåt de har krockat med, det är ju som det är med den idén, helt enkelt. Man kan ju säga så här, att det är ganska stor risk att Ryssland för övrigt har kontroll på vad som har försiggått. För är det så att man har korrumperad utrustning, så är det ju inte så att man talar om det. Det gör man ju inte, att man vet om det. Alltså, det gör man ju inte. Då spelar man det vidare istället. Så man löser det, hanterar det på annat sätt. Faktiskt. Och det vet Ryssland också helt säkert. Om man tänker sig så här, att det här är ju lite sådär halv löjligt kan man säga och konstatera. Och det är samma sak som ett ganska bra exempel på det här, det är alltså Polen, alltså som forna eller tidigare Warszawapaktmedlem. Och där är det liksom, ja, mycket speciellt. Det hade man då på 2010 då, så hade då en hel skock med folk som alltså tyckte att djupa, var trötta på djupa staten så där. Och ja, de lyckas ställa till en kupp då helt enkelt. Så det är stora delar av den polska regeringen störtade då i Smolensk där de skulle dit på något jubileum då. Och så vidare. Och det här finns en massa historier kring hit och dit. Och ja, det är väl, det är ju vad det är liksom. Men och Lech Wałęsa sa en massa saker och så vidare. Och Lech Wałęsa, man kan tänka sig så här ur ett historiskt perspektiv, så kan man ju säga så här, det där är ju lite likt en sån här regnbågsrevolution, skulle man kunna säga då. Ja, faktiskt, skulle man kunna säga det. Och det finns ju inte obetydliga kopplingar till Sverige och folk som sen fick flytta till Sverige och när Lech Wałęsa blev president, för det blev lite tokigt då, för han visste väl att de visste saker som han inte ville att de skulle veta, helt enkelt. Och sen kan man säga så här också, i ett hamnmagasin i en skånsk stad då, vid tiden för solidaritets tillblivelse och göranden och låtanden, då fanns det en massa med trycksaker då som skulle till det här varvet i Gdansk. Så visst, det var väl liksom vad det var, kort sagt. Och 1901 kom Ericsson till Polen då, om jag inte minns fel. Och ja,
om man där under hela kommunisttiden, men man har poängterat då, de fick inte så mycket order då av, under kommunisttiden, men det hade sett konstigt ut om så att säga, själva avlyssningsfunktionen var kontrollerad av annan makt. Själva trovärdigheten för den här kommunistdiktaturen då, de här som skulle sägas råda där, det hade blivit naggad i kanten, skulle man väl kunna säga då, och det var väl inte så bra. Och det här vet man naturligtvis om, och det här går ut på liksom att spela det här spelet och föra opinionen i önskade steg. Och när då Vita husets pressekreterare tar sig tiden att först köra över apflocken där så att de är tysta och slutar kackla, och så sen tar hon in och frågar där från ena eller andra hållet då. Det här har hon gjort flera gånger nu. Och den här frågan som kommer, den verkar på något vis vara liksom själva det hon ska svara. Det verkar på något vis förberett, som man kan säga. Själva frågeställaren verkar på något vis inblandad i det här då. Det verkar vara någon form av planering helt enkelt. Och och det här igår då så frågades det om Donald Trump var beredd att förlåta Barack Obama för de här verksamheterna som har bedrivits då under Donald Trumps presidentkampanj. Och egentligen kan man säga så här, att om Barack Obama bara säger så här, nej men jag har vetat om det här hela tiden alltså. Jag tror inte jag är så jävla dum så jag kallar det samman alla de här underrättelsetjänstcheferna på en och samma plats, när de garanterat kommer bli tvungna att vittna mot varandra om vi skulle åka fast för det här. Det är ju liksom, det är need to know basis, bara för att de inte ska kunna vittna mot varandra ens. Ja. Eller tvingas vittna mot varandra. Och dessutom så är det ju så här att om han säger det här var enda sättet jag hade för att kunna exponera den djupa staten. Jag visste att jag inte skulle kunna göra mer under min vakt så att säga. Utan det var liksom, det var de medel som stod till buds. Och de tog jag. Ja, men det skulle varenda demokrat köpa rakt av. De skulle hellre hålla på Obama i det läget än vad de håller på Joe Biden. Som dessutom säger, i ljuset av den här frågan på presskonferensen igår och vad Ratcliffe kommer med, som vi kommer till senare, då säger, och de här korruptionsprylarna som somalierna håller på med, det är allt rör det demokratiska partiet. Så. Alltså. Ja. Och det är det här läget under presidentdebatten igår, eller presidentvalsdebatten igår, som Joe Biden säger, jag är det demokratiska partiet. Måste han ha vetat om det där. Han måste ha vetat det där. Det är liksom, han hörsnäcker alltså. De säger åt honom vad han ska säga. De måste också vara inblandade i det där. Rakt av. Det är riggat spel så det räcker och blir över. Helt säkert. Och han behöver alltså inte förlåta eller benåda Obama. Obama har gjort vad han ska ur Donald Trumps perspektiv. Om man bara säger att det är så här jag har gjort. Och han, vad ska jag säga, håller ihop under den förklaringen. För man skulle inte ens kunna göra det här bättre än vad han har gjort. Jag menar, vad skulle han göra då mot Clapper, Brennan och Comey själv? Han kan inte göra någonting. Ingenting kan han göra. Och så är det. Och det är väl inget sådär jättesvårt egentligen. Och när pensionssänkningarna kommer som en följd av coronakrisen, ja. Fine då, då är det ju så, och vad ska man säga egentligen? Vi kommer till Ratcliffe och vad han säger då, och han understryker, för att vara tydlig, är detta inte rysk desinformation och har inte bedömts som sådana av underrättelsetjänsten. Jag kommer att informera kongressen om de känsliga källor och metoder som den erhåll under de kommande dagarna. Ja, det är väl vad det är. Helt enkelt. Och han säger ju rakt ut att
Ratcliffe konstaterade att tidigare CIA-direktören John Brennan hade informerat USAs dåvarande president Barack Obama och andra höga nationella säkerhetsansvariga om rapportens innehåll den 26 juli 2016, inklusive att en av Clintons utrikespolitiska rådgivare hade kokat ihop idén. Så den kopplingen är ju svår att bryta, om vi uttrycker oss lite hovsamt. De kommer liksom ingenstans längre i den delen. Och hur mycket rapporterar då svenska medier av det här? Ja, det är noll naturligtvis. Och är det någonting så är det en rad för att kunna säga att man har rapporterat om det. Men vad det lämnar underrättelsetjänstkollektivet och den svenska rollen i det här. Då måste man till exempel ställa sig frågan, har Sverige med det här underrättelsetjänstkollektivet att göra? NSA till exempel, har FRA haft något samarbete med dem i något som helst sammanhang? Jag har Sverige tillgång till Five Eyes till exempel? Används svensk telekominfrastruktur kanske eventuellt i något sammanhang i det här? Finns FRA-lagen för inlagring av data av andra länder och så vidare och så vidare? Man får vara jävligt naiv nu. Man får vara svensk om det här inte ska, så att säga, bli något annat än vad det är i verkligheten i uppfattning. Och ja, det är korrumperad och kommunikationsutrustning. Man har lurat alla de andra, man spelar dubbelt hela vägen. Och det är ju inte sådär skitbra kanske. Och man kan väl säga så här att vi var ju några jävla på krypto då på andra världskriget såklart. Och han Burling var fantastisk med sin penna och papper och knäckte G-maskinen där, som var den avancerade kryptomaskinen som, kryptologimaskinen som tyskarna hade då. Och sen, ja, dessutom lyckas man knäcka ryska krypton också. Så där. Och det var helt otroligt alltså. Det är den konstigaste kryptologiska händelsen i hela världshistorien. Eller som Wilhelm Agrell försöker förklara det här. Det finns inget material som besvarar frågan varför de sovjetiska blankettskifferblocken från våren 1942 och framåt började tillverkas med dubbleringar. En kryptologisk dödssynd av svåröverträffat slag. Okej. Då blev det mönster alltså. I det här alltså. Då gick det skönja mönster i det här och då gick det att bryta kryptot. Jaha. Och de som hade som enda uppgift att se till att det inte hände, gjorde just så att det hände. Eller var det här en dålig förklaring av Agrell över att den tekniska utrustningen var korrumperad? Han skriver ju själv, det finns inget material som besvarar frågan. Nej, det kan bero på att det inte var så, helt enkelt. Det skulle kunna vara så att det där är en konstruktion för att inte blicken ska riktas till hur man kunde lösa det här annars. Ja, för det var väl ändå så att det här med och bakdörrar och såna här grejer, man hade ju liksom kommit på det redan. Det kom man ju på 30-talet redan. Med de här tillverkningen av kryptografmaskinerna. Det var ju inga nyheter. Det är klart de fattade redan då att det bästa är att korrumpera deras tekniska utrustning. Såklart. Givetvis. Ja, och så var det med den saken. Och det ska man väl kanske inte glömma bort i de här sammanhangen. Och ja, det här mötet, eller den här debatten, den blir naturligtvis vad den blir i ljuset av att John Ratcliffe har publicerat det här dokumentet, och den sluter ju ihop det här precis som vi har sagt att det skulle sluta ihop det här. Och ja, han kan ju inte säga då liksom att jag är det demokratiska partiet. Det var väl det dummaste han kunde säga, och det gjorde han ändå alltså. Men som sagt, det är väl stor risk att Sverige, den svenska befolkningen, tycker att han är så dum i huvudet. Precis som Stefan Löfven är så dum i huvudet när han säger att we're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy. Så smart är svensken alltså. Som inte vet vem Kennedy är knappt. Och vad som hände med honom och varför. Så är det. Ja. Och ja, vi kan konstatera att Estonia leder sin rad olika nya utvecklingsriktningar, och det finns en som vi tycker är värd att poängtera.
Och den avslutas så här på Wikipedia. Den så här: Operation Stella Polaris har från 1990-talet dokumenterats i böcker, radiodokumentärer och tv-filmer. Men många oklarheter består. Då lägger vi till så här, tror jag. Att det är alltså så illa att trots alla de försöken att skriva om historien så vill den inte släppa sitt grepp i verkligheten. Så är det. De här korrumperade underrättelsetjänstverksamheterna, det är en svensk uppfinning, det är helt säkert. Det har försökt från annat håll också, alldeles säkert. Men den dominans som har etablerats i underrättelsetjänstkollektivet på grund av det här, den består. Och det beror på att underrättelsetjänsterna är narkotiskt beroende av telekominfrastrukturen. Och där var man först på plats. Det är bara så. De har haft längst tid på sig och det går inte att komma åt dem därför, helt enkelt. Och för att ta en liten annan historia då, för att så att säga, vi kan belysa moralen lite i sammanhanget om investorbolaget Wärtsilä som byter då vd idag. Och den här firman då har ganska anmärkningsvärt muträckor då, och ja, som investorbolag tycks ha faktiskt. Och ja, när en direktör erkände så nekar bolaget, kort sagt. Och den tekniska direktören vid Rederi AB Gotland medgav att han har fått 11 miljoner kronor i mutor från Rolls-Royce i Sverige och Wärtsilä i Finland. Med andra ord så Rolls-Royce också, fall ni undrar det då. Ja, direktören hade varit medlare när Wärtsilä hade sålt motorer till rederiet och pengarna hade gått till hans konto i Schweiz. Mutotalet var då det största i Sverige någonsin, tänka sig. Wärtsilä förnekade att företaget givit mutor. Mannen begick självmord under processen på Gotland och Wärtsilä slapp undan i processen. Det var väl konstigt. Ja, är det något nytt eller? Nej. Och ja, det är ju bara vad det är, och med det så får vi, det här blir väl något så att det är 3 timmar snart. Det blir långt igen, och vi är tacksamma för att ni står ut. Och ja, vi är tacksamma för att ni följer det här och för att ni delar och att ni ber era vänner bekanta prenumerera på YouTube-kanalen, och vi är naturligtvis väldigt tacksamma för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och följ gärna hemsidor och Facebook då. Och ja, med det så får vi väl avvakta att det blir fredag. Ja, trevlig kväll.